Nu är du sist ut, det är en utmaning eller hur? Men nu har du, ja, Nej, Jessica Nordin från Södra, det är... du har alla chanser nu att verkligen få säga ditt i den här frågan. Ägarförening, består av 51 000 familjeskogsbrukare, som totalt äger ungefär hälften av skogsmarken i Götaland. Fel då. Så hur vi bedriver vårt skogsbruk har ju förstås en stor betydelse för den biologiska mångfalden. Eh, kopplat till det, eh, politiken nu, det är ju väldigt eh, mycket som händer i politiken. Och, eh, jag vill först understryka en självklarhet. Eh, alltså, södra står ju fullt och fast bakom de övergripande ambitionerna och målsättningarna som finns inom EUs gröna giv. Och klimatförändringen och den globala förlusten av biologisk mångfald är vår tids största miljöutmaningar. Och vi kan i vissa sammanhang ha synpunkter på hur, men själva målsättningarna står vi fullt och fast bakom och verkar för. Eh, kopplat till just restaureringsförordningen som frågeställningen handlade om, så eh, Tycker jag, jag vill jag egentligen bara skjuta med två saker. Och Linda var ju lite inne på den första delen. En viktig del i restaureringsförordningen, det är ju de här nationella restaureringsplanerna som ska tas fram. Och det här tycker vi är jätteviktigt, att det ligger på en nationell nivå, för vi har ju liksom olika förutsättningar och olika utmaningar i olika delar av Europa. så Det är därför det är viktigt att det här sker på nationell nivå. och Det är även viktigt att att det här, de här restaureringsplanerna tas fram i samverkan med skogsägarna. För att ska det bli action och ska det hända saker så måste vi ha med skogsnäringen. En annan del som var vi lite inne på i panelen, det, och det är ju eh, referensnivåerna för gynnsam bevarande status av naturtyper. Och här eh, så tycker vi det är bra att regeringen har gett Naturvårdsverket i uppdrag att se över de referensnivåerna, för de togs fram i ett annat sammanhang, kopplat till art och habitatdirektivet. Och här när det nu blir lagbindande krav och det är tidsatta mål, så måste vi säkerställa att vi har ungefär likartad metodik och ja, att vi har likartad metodik och vi redovisar det på ungefär samma sätt inom, inom EU. Men jag skulle snarast vilja lyfta fram möjligheterna vi också ser i den här rörliga naturvårdspolitiken som vi har. Vad vi ser är ju att medvetenheten om hur viktigt det är att bevara den biologiska mångfalden och också återställa den biologiska mångfalden, den har ju ökat betydligt. och Det är därför liksom vi har en i politik. Och Det här skapar ju möjligheter som vi ser det på Södra. Eh, för oss är ju restaurering av värdefull natur en, en viktig del i vårt skogsbruk. Vi jobbar ju mycket med naturvårdande skötsel. Vi befinner oss, eh, det kan man ju också se som en möjlighet, eh, Södra befinner oss i den del av Sverige som har den rikaste biologiska mångfalden. Och många av de här naturvärdena är skötselberoende och det gör ju att vi har ett mål på naturvårdande skötsel att årligen genomföra 3000 hektar per år till 2025. Idag ligger vi och taktar på 1800, så det här trappar vi upp. Vi ser ju också att vi har förutsättningar att jobba med andra ekosystem. Vi lyssnade tidigare på Mattias som jag tyckte var väldigt inspirerande och vi ser ju att vi kan jobba mer med skogens vatten och mm. våtmarker. Och sen ser jag det också som prioriterat att vi får bättre kunskapsunderlag kring hur vårt naturvårdsarbete och hänsynsarbete kopplar ihop kring arterna, hur arterna svarar kring det, helt enkelt. Förlusten av biologisk mångfald den drivs ju av oss konsumenter, och hur mycket vi konsumerar och vad vi konsumerar är ju det som liksom påverkar den biologiska mångfalden. Och vad vi ser nu är ju en ökad medvetenhet, både hos våra kunder, men även i, hos våra konsumenter, om biologisk mångfald. Och det här skapar ju också eh, möjligheter för vår del, för vad vi ser är ju att eh, ett aktivt och ambitiöst naturvårdsarbete, eh, det blir ju en, en starkare konkurrensfördel för oss, som stärker vår affär. Och våra kunder som vi, vi har mycket dialog med, de har ju gått ifrån att fråga om råvaran är certifierad, till att faktiskt ställa frågor om hur brukar vi skogen? Och det här är ju en utveckling som vi välkomnar och tycker är positiv. Eh, vi pratade ju om finansiering här i panelen. Eh, och Det ska vi ha med oss. Idag finns inte finansieringen för de här målen och de här åtagandena som vi har gjort för biologisk mångfald inom EU. Och det, här, det som jag ser är ju att en viktig förutsättning för att vi ska nå de här målen, det är ju att vi får in finansiella aktörer som kommer in och investerar i biologisk mångfald. Vi hade det här uppropet, eller ja, du listade en rad olika företag här. Och Vad man ser ju då i omvärlden, det är ju att Företag med indirekt påverkan på biologisk mångfald, de börjar utvärdera sin påverkan, de börjar sätta mål och göra åtagande. och då blir det ett naturligt nästa steg att agera. Man måste liksom, eh, minska sin påverkan, och det kan man göra genom aktiva val. Man väljer den råvara som bedöms ha minst påverkan. Men det handlar ju också om att man faktiskt ska göra saker som förstärker den biologiska mångfalden. Och då tycker jag att det blir intressant, för då skapas ju eh, möjligheter för våra markägare, om de vill investera i en förstärkt biologisk mångfald. Det, är det jag pratar om är alltså affärsmodeller där biologisk mångfald blir en tillgång för markägaren. Eh, så det ser vi också som ett prioriterat område, för ska vi få verkstad, ska det här genomföras, så kan vi inte lägga Liksom ansvaret för genomförandet på den enskilda skogsägaren, utan vi måste alla vara med och bidra till det här. Så sammanfattningsvis, eh, vi har en naturvårdspolitik i förändring. Och Det tycker vi skapar möjligheter för Södra. Vi ser de möjligheterna att det triggar vår, att, oss att utveckla vårt naturvårds och vi ser också att ett ambitiöst naturvårdsarbete blir en konkurrensfördel för oss. Och vi behöver utveckla affärsmodeller som gör att bevarandet och restaurerandet av höga naturvärden blir en tillgång till markägaren för att vi ska kunna finansiera den här förflyttningen framåt. Jag stannar där.